alltså en liten välmående by som lever sitt liv som vanligt och allt är frid och fröjd och alla har det de behöver och ingen lider någon nöd. Och en vacker dag så traskar alltså en stor flyktingström in i den här byn och ber om hjälp. Och då sätts alla de här människorna på prov, deras medmänskliga och kristliga värderingar. Det är som om, för att citera Kazantzakis, Gud pekade sitt finger på den här byn. Och det som är så genialt, det är ju att man kan relatera till alla sidor av saken. Det är så väl argumenterat så att man förstår ju även de som känner att de inte vill ändra på sina liv eller som känner som är rädda, helt enkelt. Inspirationen är Folkets hus i Motala som är byggd 1907. Och det, ett Folkets hus är ju en plats där det finns många tider. Det finns ju från 1907 till idag. Ja, det som inte är klart nu med den här i dekoren, det är att vi ska låna in från olika Folkets hus här runt Karlstad för att få den här riktiga Folkets hus-känslan i den här miljön. Publiken ska vara helt öppna och avslappnade när de kommer hit. Man ska inte vara rädd för att det är ett moraliskt pekfinger som kommer att pekas på en, utan det handlar om människan och det handlar om konflikter som vi alla bär på.